Jag tänker gå tillbaka lite 10 år i tiden, eller ännu mer, kanske 15 år tillbaka i tiden. För att någonstans kan man väl säga att den här karriären började i Malmö. Alltså den, ja, den som handlar om institutioner och museer och sånt, den började i Malmö. Det var mitt första jobb. Jag var 42 år gammal och kom som chef för Malmö konsthall. Det stämmer, det var mitt första jobb. Alltså. Och så plötsligt började hända saker, ganska stora saker i Malmö. Mm. Alltså det som hände, jag har ju tänkt mycket på det. Va? Vad var tillfällighet och vad var så att säga planerat? Va? Och det var en kombination av det. Alltså framförallt tror jag att vi hade ju inte några extra pengar på något sätt. Nej. Det var inte mer pengar som kom in i systemet så att säga. Utan det byggdes, HIP byggdes då till exempel, HIP-teatern. Det var plötsligt alltså en hel grupp väldigt intressanta ledare från de här institutionerna. Som, det är ungefär som ett fotbollslag som köper en väldigt bra kedja plötsligt. Va? Så gör man väldigt många mål. Men sen tror jag också att det hade väldigt mycket med Malmös brytningstid att göra. Det fanns en optimism i Malmö på något sätt. Malmö var ju ganska nedgånget och precis som många industristäder i Europa med Rotterdam och Liverpool och Newcastle och alla hade liksom lagt ner sina varv och det var stor arbetslöshet och man funderade på hur ska vi liksom kunna komma vidare. Va? Så precis som då i nordöstra England när jag sen jobbade så satsade ju Malmö lite grann på kulturen. Man förstod att skola, utbildning, kultur kanske på något sätt kan ersätta den här tunga industrin som var i tidigare. Att ge stan en ny identitet så att säga. Och Malmö har ju löst detta med att lägga högskolan mitt i stan på gamla Koksområdet. Det är genialt. Mm. Det var ju dött. Va? Det var liksom symbolen för det döda Malmö låg ju där tidigare. Va? Just där lägger man högskolan. Men det är genialt. Vilken är en utställning som du är mest stolt över från den här tiden? De som kanske allra mest stolt över är de som kanske var väldigt viktiga konstnärer men som inte hade aldrig blivit riktigt introducerade i Sverige. Typ Christian Boltanski, Leon Golub, Nancy Spiro, Susanna Solano, Cindy Sherman hade inte haft någon stor utställning i Sverige innan och så vidare. Så att det var väldigt mycket de som var betydelsefulla namn men som inte hade riktigt fått sin introduktion i Sverige. De var jag väldigt, väldigt nöjd med alltså, naturligtvis. Alltså jag märkte ju när jag åkte runt då. För första så visste de inte var Malmö låg någonstans. Utan de undrade om det låg i närheten av Stockholm och sånt. Va? Men då fick man ju säga att nej, ni kan flyga till Kastrup och så. Ta flygbåten över till Malmö så kommer ni hit. Va? Men sen när konstnären hade sett hallen så var de sålda alltså. Nej, just det. Sen var det väldigt lätt att få. Så det var så gällde liksom bara att få hit dem. Va? Nej, man bara få hit dem så att de fick se konsthallen. Men kostade det inte massvis av pengar? Jo, det kostade mycket pengar. Nej, mycket pengar. Det var du som fixade dem? Ja, vi var bra på att fixa sponsorer. Mm. Var vi. Och så snålade vi. Vi hade en väldigt liten stab. Jag tror fortfarande en ganska liten stab på Malmö konsthall. Alltså 15-16 personer som sköter alltihopa. Alltså. Så att det var men väldigt entusiastiska människor. Nice. På det sättet så gick det. Alltså bara det att Malmö stad plötsligt får, för Malmö stad var ju betraktad som en ganska hård kulturstad på det sättet att det var liksom en tung arbetarrörelse som dominerade stan. Va? Och kulturen skulle se ut på ett visst sätt. Det fanns tunga institutioner som Skånes konstförening och andra som liksom bestämde över hur det skulle se ut och så. Va? Och som stod liksom för det folkliga och så vidare. Men i och med att man då gav signalen att vi ska ha ett kulturkommunalråd i Malmö så är det en väldig signal mot den som leder en institution att detta är en bekräftelse på att det vi gör är väldigt viktigt. Och bara det gjorde att man växte och fick liksom lite mer mod. Så att, som jag sa, det handlar inte om pengar, det handlar inte om att vi fick det liksom bättre än våra företrädare egentligen, för att vi fick också ta de där striderna med det gamla. Men just att det fanns en politisk bekräftelse, alltså politisk vilja bakom det.